Wow, Berang. Det blev andra chansen. Yeah. Va? Hade du räknat med det? Nej, jag blev faktiskt... Jag blev väldigt överraskad. Positivt överraskad, ja. Men du måste känt publikstödet. Det var ju helt enormt. Ja, publikstödet kände jag verkligen. Jag är så tacksam. Så tacksam. Är det någonting nu till när du ska in i nästa match som du kommer att förändra eller någonting att tillägga eller så? Vi får se. Nu är det en vecka kvar. Jag vill bara njuta av stunden just nu. Det är det jag vill tänka på. Nästa vecka börjar på måndag. Just det. Och då börjar vi den veckan då. Självklart så kommer jag... Man kan alltid göra allting bättre. Så är det. Och vi blickar in i framtiden. Maj. Och om det nu är så att du är här. Det är ju en väldigt stark låt just med att den involverar många kulturer. Yeah. Du känner själv att den kan faktiskt ha en vinstchans även att gå så pass långt. Det är upp till alla tittare där ute. Jag kan inte liksom, jag kan inte avgöra det. Men... Kan du ge dem ett argument? Varför ska man rösta på den här låten att gå vidare hela vägen i finalen? Vad är styrkan med den? Alltså jag tycker ju mötet som finns i låten är en styrka i sig. Liksom. Och jag tror att i Europa den funkat väldigt bra. Jag tror den är väldigt kontinental, den är väldigt lokal. Det är lokalt och globalt. Och jag tror att många hade... Jag tror att den finns en internationell möjlighet med den här låten. Liksom. Så jag hade verkligen varit så glad ifall folk hade velat rösta låten och mig vidare till final. Men vi tar ett steg åt taget. Vi tar ett steg sen då. Och man blev bara glad och lycklig av låten. Man blev glad och lycklig av dig. Tack så mycket. Och som sagt, det är tittarna där ute som bestämmer så. Vill de att man ska vidare så går man vidare. Nu får du ut och resa lite också till andra chansen. Härligt. Man har ju varit i sin stad hela tiden och det har varit jättekul. Men det ska bli kul att besöka Karlstad, eller hur? Ja, jag tror det är Karlstad. Jag har varit i Karlstad tidigare faktiskt. Vad kul. Ja, det är så kul. Ja, detsamma. Tack så mycket. Tack. Vi hörs.